Tak så mycket. Nu kör vi våra sista låt. Så skulle jag vilja tacka mitt underbara band här. Det är ju så att det är egentligen bara jag, Marcus och Johan som är whataboutaband. Vi brukar ta med oss lite kompisar och spela och ha kul. Så här har vi Karin och Louisa, Viktor och Jonas. En stor applåd! Are you on my side? Sam, I'm on your side. Thank you.